Det är nämligen så här att när man lär sig ett nytt språk så är uttalet bland det svåraste. Så att till exempel i svenskan så använder vi den här delen av munnen. Nästan alla ljud vi säger är här. Om vi går till arabiskan så ligger väldigt mycket ljudbild här. Så att man säger till exempel ba, ba. Då är man här nere och så säger man ej och då är man här. Och så säger man arba, då är man här. Och så säger man halib, då är man där. Här har inte vi våran ljudbild. Så fort man lär sig ett nytt språk så är det ljudbilden som är viktigast. Till exempel i kinesiska, då har de sån här alltså de drar bak tungan och är här. Och vi har jättesvårt. Har inte vi det i vårt språk så vet inte våran mun hur vi ska låta. Här är hjärnan. Här har vi öronen. Om man har problem med uttalet, då fokuserar hjärnan 100% på uttalet. Det är ungefär som om ni har när ni börjar i årskurs 1 och ska börja läsa. Då håller ni på så här. Jag bor. Och sen så har hjärnan 100% fokus på avkodningen. Om ni har fått en elev som är 7 år och läst en hel text så här, jag. Och så frågar man så här, vad handlar texten om? De har ingen aning. För det är inte det de har fokuserat på. De har fokuserat på att avkoda. För hjärnan måste liksom fatta själva avkodningen, innehållet helt borta. Så om man har 100% på avkodning, och man kan ju säga så här att så fort ni börjar med ett nytt språk så är det ju avkodningen ni fokuserar på. Så när ni läser den här texten som ni ska läsa nu, La France, då kanske ni kan uttala hela texten och ni har ganska bra koll, men ni har ingen aning om vad ni har läst. För ni har haft fullt fokus på, ja men shit, det här är ett uttalsprov. Jag uttalar. Och så frågar jag, vad handlar det här om då? Bara, va? Hur ska jag kunna veta det? Hjärnan övergår när ni har fixat uttal, ljudbild, avkodning. Då fokuserar hjärnan på innehållet. Men innehållet kan inte riktigt bli bra förrän ni har ljudbilden bra. Därför tränar jag er på ljud. Väldigt mycket ljud i början. Eller hela tiden. Det är därför ni läser in alla texter, alla rollspel, alla muntliga övningar. För ju mer ni avkodar, desto mer automatiserar ni avkodningen och desto mer kan ni fokusera på innehållet. Så knäcker man ett språk.